Det kommer uppleva, känns som du är 8 meter hög i vissa situationer. Så här. Kraftgärningarna, gåva kommer i funktion i ditt liv. Jag är övertygad om att Herren kommer beröra många här ikväll. Halleluja, oh, halleluja, halleluja, oh, ja, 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 oh, så går det kristna, ja, ja, ja. Det kommer få syn och drömmar och visioner. Alla kommer det flöda tomma tal in. Det kommer komma igång i kunskapens ord. Åh, i Jesu namn! I Jesu namn återger vi! I Jesu namn sänder vi det i den heligaste Sveriges öppna! Åh, jägar! Because unless you give this life to Ikea, that life belongs to Satan!